befinner mig på den 6:e upplagan av det årliga evenemanget Swedish Game Awards. En tävling för amatörspelutvecklare i Sverige. Jag är här för att dela ut pris i 3 olika kategorier. Bästa innovation, bästa genomförande och bästa mobila spel. Det är sammanlagt 10 nominerade av 47 inlämnade bidrag. Och vi ska prata lite med de spelutvecklare som är här. Jonas och Niklas från teamet bakom Colosseum har jag här nu. Vad kan ni berätta om Colosseum? Att det är ett coolt spel. Det hoppas jag. Vad är det för sorts spel? Det är ett fightingspel. Det är ett arena fightingspel med stort fokus på multiplayer. Alltså man ska spela tillsammans med polarna och ha lite kul. Och ja, det är ju runt fighting då. Men det finns även en massa andra olika spellägen som man kan prova på. Det första som slår när man ser det är att det är cell-shadat. Alltså att det ser tecknat ut så att säga. Varför valde ni att jobba med sån grafik? Det är nog mitt fel, tror jag. För att, det är en liten lång historia, men jag ritar på ett speciellt sätt. Och när vi försökte ta fram den grafiska profilen så satt alla grafiker. Är det du som har ritat bilderna här borta? Ja, några utav dem. Ja. Jag har även ritat den här gubben också då. Och så tänkte folk att men Nickes gubbar talar ett ganska tydligt formspråk. Så vi kör på det. Och ja, det ser ut så här och då kan man ju tänka direkt att cell shading passar väl. Så Så rent tekniskt, vad har ni jobbat med för att utveckla det här spelet? Precis, ja, vi jobbar mot XNA då. Förhoppningen är ju att kunna få in spelet på Live Arcade då så småningom. Så att XNA som plattform, och det innebär ju också att det är väldigt lätt att porta spelet till PC. Vad betyder en sån här tävling då? Att man för det första kan få uppmärksamhet, men också att det finns en tydlig deadline och man måste bli färdig och sådär. alltså det är ju jättebra en deadline, för det är lätt att man liksom sådär annars, du vet så här, men man behöver piskas lite för att det ska hända något. Och då är det bra om man har ett datum och sådär, men shit, vi måste ha gjort det här och det här och det här och det här och sen måste vi ha gjort det här till det här datumet. Slutar med att alla sitter till 2:00 på natten liksom. Och det hade vi inte gjort ifall vi inte så. Men samtidigt, det är väl en bra möjlighet att få synas lite också. Hur är möjligheten att träffa andra? Har ni hunnit prata med andra tävlande och så till exempel? Jag kikar lite på de andra och det är väldigt imponerande att se. Alltså. Det är kul framförallt att det är så mycket färdiga spel. Det känns som att det är många som verkligen jobbar seriöst med det här och det är jävligt roligt att se. Är det någonting man står i valet och kvalet om man ska vara med i en sån här tävling? Att göra en liten bit av ett spel fast jättefärdigt, eller ett helt spel fast som mest är som en prototyp? Och litet och färdigt alltså. Lätt. Själva har ju sagt det som en tydlig riktlinje, att visa bara upp det bästa då. Och det är väl så vi har gjort också. Och vad är förhoppningarna sen? Ni pratade om Live Arcade till exempel. Alltså vår största förhoppning är ju att få kontakt med en förläggare så fort som möjligt. Så att om det är någon förläggare som ser det här så kolla in shortfuse.se. För att det är jättesvårt som independent-utvecklare att bara få in en fot liksom. Vi är övertygade om att vi har en så pass bra produkt så att om vi får visa upp den för folk så kommer det byggas ett stort intresse, men det är jättesvårt att bara få det steget, så att det är nästa stora grej. Jag önskar er all lycka ikväll och så får vi se hur det går. Jag står här med Johan och Emil som jobbar med Magica. Ni är ett stort team. Hur många är ni egentligen? Vi är 8 personer som jobbar. Kärnteamet består av 4 personer. Det vill säga de som sitter och arbetar natt och dag. Och sen har vi några på koncept som har vi med mest i inledande fasen då. Och sen har vi även Micke som han är med fast på sidan om. Han gör all vår fina grafik. Han hämtar pizza och så. Ja, precis. Okej, kan du berätta lite om spelet? Spelet är ett arkadaktigt Gauntlet-spel som vi vill beskriva det. Och vad är Gauntlet för de som inte var med på den tiden? Ja, Gauntlet är ett gammalt hederligt spel där man är 4 spelare som slåss mot en oändlig hord med monster genom oändligt antal nivåer, eller 100 nivåer kanske. Det var en enorm myntslukare på sin tid. Ja, precis. Just myntslukandet, det vill vi inte återskapa, men just det här att man kämpar om och om igen och vill bli bättre själv. Det är just det som är den stora, det vi vill främja med Magica, att man som spelare utvecklas i spelet och inte att ens karaktär i spelet utvecklas. Så det är motsatsen mot, säg, World of Warcraft då? Ja, precis.
Jag testkörde lite grann här och det är ett spel som använder väldigt mycket kombinationer av olika saker man gör med handkontrollen för att skapa magi. Känns som om inlärningskurvan är ganska hög. Den är det. Det är ju en svår balans. Vi vill ju verkligen belöna just det här med att man blir skicklig som spelare. Vi har försökt jobba fram en tutorial som än så länge är lite otydlig, men det är väl någonting som vi måste jobba ganska starkt på då, för att... Okej, om ni vinner här, hur skulle det kännas? Det skulle kännas otroligt bra. Och garanterat då fortsätta utveckla spelet under sommaren nu. Ja. Det rent tekniska då, är det här ett spel som är byggt från grunden eller bygger ni på en färdig bas? Vi använder XNA som grund och sen är det allting, vi använder så mycket av XNA som vi kan och allting annat är byggt från scratch. Hur stor förändring har det varit, just de här tillgängliga som XNA eller motorer som Ogre och sådär i spelutvecklingen för amatörer? Ja, just XNA har varit, det är en otrolig skillnad, speciellt när man använder C# också gentemot C++. Det drar av det har i alla fall dragit av 1,5 månad på utvecklingstiden, om inte mer. Och det är en otrolig hjälp alltså. Gör det också att man kan koncentrera sig mer på saker som, ni pratar om koncept och att jobba på det som ligger bakom och inte behöva gräva ner sig för mycket i tekniken? Ja, verkligen. Alltså just att komma förbi de här... det finns ju en viss dödperiod i utveckling där man bara sitter och utvecklar grunderna och så. Hela den perioden slipper man ju. Och man kan koncentrera sig på design och göra ett bra spel och ett roligt spel. Och det finns vissa som anser att det är för mycket av en genväg. Att det tar bort svårigheten att utveckla ett spel. Men jag anser tvärtom att det låter en verkligen fokusera på spelutvecklingen och inte en massa ingenjörshackande. Skulle jag vilja bara önska er lycka till ikväll. Och så oavsett hur det går, lycka till med projektet. Det här är Stefan och Elias, halva teamet bakom Mega Child Pluto. Vad kan du berätta om det spelet? Ja, det är alltså ett spel där man ska rädda planeter i olika solsystem från att dö. Och anledningen då till att de dör är att de saknar vissa element som de behöver för att överleva. Så spelaren som är en liten kanin som heter Chao ska då plocka upp de här elementen och ta dem till den här planeten för att rädda den från att förgås. Ni är med här nu som nominerade i Swedish Game Awards. Hur mycket betyder en sån tävling för er som up-and-coming spelmakare? För oss som är ganska tidigt ute i utvecklingen av våra spel så betyder det jättemycket att folk får spela spelet och reagera på vad som är bra och vad som är dåligt. Det är den största fördelen just nu. En grej som många har pratat om här som har varit lite längre i utvecklingen är just vikten av att faktiskt ha en deadline. Att inte sitta i flera år och pilla med något som bara blir ett hobbyprojekt till slut. Men det är ingenting som ni har känt som om ni är så pass tidigt i stadiet, eller? Jo, absolut. Vi satte tidigt upp en deadline och satsade hela tiden på att det var viktigt att vi skulle knyta ihop säcken. Och att vi begränsar våran fantasi och sådär till det här deadlinet och försökte realisera det med begränsningar. Vad är den viktigaste läxan ni har lärt er med arbetet med det här spelet och inför den här tävlingen? Så? Vad skulle ni inte göra igen om man säger så? Vi skulle nog kanske fokusera lite mer på just kontrollbiten, för det är ju så oerhört viktigt. Och det har vi gjort också, men det är, samtidigt man kan inte göra för mycket där, känner vi, just med att hur spelaren upplever spelvärlden och hur hans förmåga att styra och känna att han kan föra spelaren dit han vill och så. Jag skulle bara vilja önska er lycka till ikväll. Jag står här med Oskar från Avalanche. Varför är ni på SGA? Vi är här för att vi är ett oberoende svenskt spelbolag och vi vill på något sätt att fler ska göra den här resan. Förut så har vi varit här väldigt mycket för att rekrytera och nu är det mer för att andra ska också starta bolag. Så att vi jobbar jättehårt på att dels inspirera andra till att starta någonting och dels kommer vi i år att erbjuda ett mentorskap så att de som är här har chansen att skicka in en ansökan och be att få vara med oss så att säga och lära sig av oss, så kommer vi att hjälpa dem under hösten. Vad är det för typ av kriterier ni har då? Vad är det för typ av människor ni letar?
Det ska vara några som dels har en bra idé och dels vill starta bolag. En del är ju här bara för att de vill bli anställda kanske på DICE eller på Avalanche eller på Starbreeze eller vad som helst. Men vi vill att de ska ha ett spel som de vill jobba på och få ut till konsument och jobba som en liten grupp. Så det är vårt kriterium. Sen kanske de spelar ingen roll vad de vill ha hjälp med. En del kanske vill ha hjälp med rena kodproblem, hur de ska lösa saker. En del vill ha mer hjälp med affärsutvecklingen eller allt däremellan. Hur har ni uppbyggt i företaget när det gäller balansen mellan folk som bara sysslar med idéer, koncept och den rena tekniska biten och programmering och sånt? Vi är ganska få som sitter bara med konceptutveckling till exempel. Vi alla egentligen hos oss har någon typ av del i en stor produktion. Sen är det många som så att säga är med och hjälper till när det är en ny pitch eller det är någonting nytt, man ska hitta på någonting. Så att alla egentligen är med i produktion på något sätt. Är det tekniskt kunnande man söker efter när man letar personal så här ute, eller är det vision och idéer? Det är allt möjligt. Alltså ska man börja jobba på ett stort spelbolag så är det ju ganska sällan man söker någon som har en vision eller någonting. Då söker man ofta någon som kan producera, som kan programmera eller som kan göra grafik eller som kan sitta och designa spelmekanik. Men det är sällan man försöker hitta någon som kan hitta på ett nytt koncept. Stort tack! Lycka till i framtiden. Jag vet att ni har ett spel alldeles runt hörnet. Kan du berätta kort om det bara? Just Cause 2 är i full fart i utvecklingen och det ska bli jättekul att få släppa det. Vi har bara släppt ett spel än så att vi ser verkligen fram emot att få släppa nästa spel. Ett spel till i alla fall. Damn! Tack, vi säger så länge. Ha en trevlig kväll. Boingo är ett orange litet odjur som bor i djungeln. Han är skapad av 5 stycken personer. 2 av dem har jag med mig här. Det är Alex och Peter. Boingo, var kommer den idén? Ursprungligen är det Alex idé faktiskt. Det började som en idé om en boll som skulle studsa och fastna på ytor. Och det var i stort sett det vi började med. Sen så har det växt fram till den här härliga djungelskapelsen som vi nu har. Det är väl i stort sett det man kan säga om det. Det är en väldigt enkel idé i grunden. Hur har ni gjort det här spelet? Har ni använt några befintliga verktyg, några open source-grejer eller är det XNA ni har jobbat i? Ja, det är kanske jag som kan lättast svara på den frågan. Jag är ju programmerare då och de verktyg vi har använt för grafiken då är en motor som heter HG som är byggd på DirectX. Och sen har vi återanvänt väldigt mycket gammal kod som tile-systemet, själva geometrin, loggningen, allt sånt kommer från förr. Så det gick ju väldigt fort att utveckla det här. 10 veckor tror jag vi kom fram till att ha tagit. Men då är det 10 veckor nästan bara gameplay vi har arbetat med. Okej, en fråga till bara. Vad skulle det betyda för er att vinna här då? Det skulle betyda att vi kunde ägna sommaren till att fortsätta utveckla Boingo. Vi kommer försöka göra det i den mån vi kan, men de pengarna skulle möjliggöra att vi jobbar lite mer intensivt nu under sommaren. Och bygger fler banor och slipar på spelet och kanske till och med kan lägga upp det på internet som mer eller mindre färdig produkt. Så det är det det skulle betyda. Lycka till och lycka till även i framtiden. Johan Lindfors, du är här som representant för Microsoft och för XNA. Vad är XNA och varför är det relevant på Swedish Game Awards? XNA är ett samlingsnamn för våra spelprogrammeringstekniker igen som DirectX och XNA Game Studio och XNA Framework. Men jag primärt representerar XNA Game Studio. Och det är våran utvecklingsmiljö för att bygga spel på PC och Xbox 360 och i framtiden även andra plattformar som Zune exempelvis. Så därför är jag här. Och vad är fördelarna för en ung spelutvecklare att använda XNA? Fördelen är att du är väldigt produktiv i miljön. Det går väldigt snabbt från att göra ett spel som kan visa din idé och verkligen ta det från början till slut. För det är något som uppskattas av väldigt stora aktörer också om du vill bli anställd dem. Ni vill ju nå ut med XNA. Hur viktigt är en företeelse som Swedish Game Awards för er? Att den är lysande för speciellt Sverige då. Jag tror ju också att SGA har ju jättebra samarbete med Nordiska också. Börjar titta på Norge exempelvis och titta på det. Så jag tror att vi kommer lyckas jättebra på det sättet. Och SGA är det evenemang som vi har valt att prioritera för att nå ut med XNA just mot studenter och hobbyutvecklarna. Sen gör vi en del andra aktiviteter också än de professionella aktörerna som ligger sidan om. Men SGA gör ett jättebra arbete. De har en jättebra struktur med både touren som träffar studenter på högskolan på plats egentligen.
Och sen naturligtvis de här evenemangen som de arrangerar som är hög kvalitet på. Du sitter i juryn. Stant, stämmer bra. Hur är nivån i år? Jättehög. Vi hade en superhärlig helg förra veckan där vi satt och spelade 47 spel och vi hade jättesvårt att välja vilka som skulle vinna i slutändan. Det som var otroligt roligt också, det var att när vi gick därifrån, alltså när vi avslutade på kvällarna rätt sent, så gick man fortfarande hem och satt sig och spelade de här spelen som vi hade fått med oss på skiva, just därför att kvaliteten är så hög. Och det tycker jag alla deltagande bidrag ska ha med sig, att sluta inte nu bara för att ni kanske inte varit nominerade eller inte vann. Bara att ni har fått med någonting som är klart, som ni också kan få juryns feedback på, ska ni absolut ta med er och utnyttja när ni går vidare med ert spel. För det finns jättemycket kompetens och resurs här i SGAs bidragen i år. Personlig favorit i år? Det vågar jag inte säga än. Det får vi se när resultatet presenteras på scen. Det ska du presentera förresten. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Jag står här med Robert och Dag från produktionen RGB. Om jag frågar dig först av allt, Robert, vad kan du säga om det här spelet? Det är ett spel som är baserat på färger och att varje färg har en egenskap och man kan blanda sina färger för att skapa andra färger med andra egenskaper. Man har en ganska blank bana som man målar och gameplayet förändras alltså allt eftersom man spelar på banan. Men är det ändå ett tävlingsinriktat spel? Det är inte bara som en målarlåda med färgspruta? Ja, alltså det är det ju egentligen. Egentligen så är det tänkt som ett multiplayer-spel där man spelar mot varandra. Men för tillfället så är det mer en time trail typ av spel, så att det handlar om att klara av banan så snabbt som möjligt. Är det där någonting man får arbeta med i en sån här tävling? Att man kanske gör någonting litet men som visar en större idé och som man kan bygga på sen istället för att försöka göra ett färdigt komplett spel? Ja, precis. Vi hade ju gärna velat hålla på med nätverk och så, men det är ju bättre att ha en liten del som är färdig än ett helt spel som bara går sönder och kraschar hela tiden. Hur mycket tid att polera på RGB har ni haft sen ni fick reda på att ni skulle vara med i finalen? Sen vi fick reda på att vi skulle vara med i finalen har det ju inte varit någon tid nästan alls. Det var ju för någon vecka sedan bara. Men vi har ju hållit på att fixa upp spelet nu under våren då och fixat nya menyer och den biten. Så vi har haft ganska gott om tid på det. Hur har det här förändrat er syn på branschen då? Är det här ni vill syssla med? Är det här ni vill jobba med? Självklart. Jag har redan fått jobb nu så att jag är jättenöjd. Det var denna veckan också. Vad ska du jobba någonstans? Level Design på Green i Göteborg. Du, då får jag ta och önska er all lycka till ikväll. Vi ses under prisutdelningen. Jag står här med Erik och Anders som har utvecklat Ödlespelet. Ett svenskt namn till skillnad från många andra spel. Hur kommer det sig? Vi tänkte att vi skulle kunna kalla det någonting med antingen bollspelet eller ödlespelet, så vi tänkte lika bra att döpa det till det. Okej, jag har testspelat det här spelet. Det känns på ett positivt sätt väldigt simplistiskt. Det känns som ett äldre arkadspel med en enkel idé utvecklad till max så att säga. Är det inspirationskällan också, den typen av äldre arkadspel? Ja, absolut. Så jag spelar mycket arkadspel själv, har ett kabinett hemma som jag spelar på. Och vi ville göra ett spel som vi kunde spela på arkadmaskinen vi har i högskolan i Skövde då, som folk skulle kunna gå dit och bara starta upp det och fatta med en gång hur det funkar. Och vi har lyckats ganska bra, det har blivit populärt i skolan, så att vi tycker att vi har det som inspirationskälla och tror att förhoppningsvis hade det gänget blivit glada när de spelade liksom. Okej, ni känns som ni har haft en ganska smidig utveckling av det här spelet. Är det någonting som har varit jobbigt tekniskt? Något hinder ni har varit tvungna att arbeta runt? Jag kan säga en grej. Jag själv är ju färgblind då. Så att det är inte optimalt här direkt. Det är ju ett spel som är baserat på olika färger. Ja, precis. Så att vi tänkte ha med symboler som representerade bollarna istället, eller som komplement till färgerna. Anders är som gör grafiken kunde inte hitta på till många symboler som var för räcka, så det kommer en annan version istället. Okej, hur tror ni det går ikväll då? Räknar ni stenhårt med vinst? Eller är ni lite humble? Nej, vi är glada att vara här. Vi tror inte vi vinner, i alla fall inte jag. Ja, jag hoppas att om någon är tillräckligt bra för att komma in på high school-listan vi har på arkadmaskinen i skolan, så är det vinst för mig i alla fall, tycker jag. Jag hoppas verkligen att det går bra för er och det var jättekul att få prata lite.
Starbreeze är ett av de stora svenska spelföretagen som är här på Swedish Game Awards och jag sitter här med Robert Nyberg som är personalansvarig. Varför är ni på SGA? Därför att vi ser att SGA är en väldigt, väldigt bra plattform att rekrytera från. Det här är en otroligt bra grogrund för framtida talanger inom spelutveckling. Så det är egentligen självklart för oss att vara med här faktiskt. Ni jobbar med otroligt påkostade, detaljerade spel med stora historier och av förklarliga skäl kan ju inte studenter och amatörer ha den nivån. Så vad är det ni tittar på i en liten produktion som tävlingsbidragen här? Vad är det ni använder för att plocka talang så att säga? Oftast är det så att de bygger på en unik feature som kan vara av intresse. Exempelvis om det är väldigt mycket multiplayer-bitar eller co-op eller någonting. Då kan de innehålla en typ av programmering som vi är ute efter. Men annars tittar vi också efter polish och hur pass färdigt spelet är och en vilja att driva igenom ett projekt till full skala helt enkelt. Så skillnaden mellan någon som gör ett stort spel och lämnar in men där ingenting är finputsat och någon som gör en liten grej men väldigt, väldigt noggrant, så är det senare du skulle välja? Ja, faktiskt. Det är bättre med specialisering som överlag faktiskt. Vad är det övrigt för grejer man ska tänka på? Om man är ung idag och vill ge sig in i spelbranschen, var ska man börja någonstans? Det är såklart svårt att säga, men rent generellt så är det så att du hittar en utbildning som passar för ditt mål och ta varje tillfälle som ges att utveckla spel. Det är hobbyprojekt, utveckla skoluppgifter och liknande och gör spel av allt som du kan göra spel av. Hur många är ni på Starbreeze idag? Vi är runt 85 personer. Behöver ni fler? Ja. En del av de tävlande här idag är så många som 10 personer. Men här står jag med ett enmansprojekt, det är Erik Svedäng och Blueberry Garden. Kan du berätta lite om det här spelet? Ja, det är ett plattformsspel som utspelar sig i en stor levande värld där man ska upptäcka och interagera med växter och djur som lever där. Vilka inspirationskällor har du haft rent spelmässigt? Spelmässigt så tror jag Shadow of the Colossus är nog det spel som ligger närmast i upplägget på ett sätt. Det kan vara svårt att se, men det är nog den största inspirationskällan. Det känns som ett väldigt stämningsfullt spel, inte minst med musiken. Var kommer den ifrån? Musiken hittade jag på nätet. Det var en kille som hade lagt upp den gratis. Ja, han heter Daduk. Tekniskt då, hur har du gjort det här spelet? Ja, jag har jobbat den här terminen under mitt exjobb med XNA, heter det, och C-Sharp. Så har jag tecknat och skannat in bilder och grejat med dem i Photoshop och programmerat spelet och så. Det känns som en väldigt egen estetik. Det känns verkligen tecknat. Är det någonting som du längtar efter att jobba med mer? Att inte försöka nå den här realistiska grafikonanin som är så stor idag? Jag tror att man kan tjäna väldigt mycket på att inte försöka eftersträva realism utan istället göra det mer personligt och så som kan tilltala människor på ett annat sätt än realism kan. Hur känns det att vara med i finalen i Swedish Game Awards då? Ja, det är ju fantastiskt kul. Det är den stora tävlingen i Sverige, så jättekul. Okej, slutligen, vad skulle det betyda för om du vann idag? Ja, det är lite uppmärksamhet. Skadar väl aldrig. Det skulle vara jättekul såklart. Jag önskar dig väldigt mycket lycka till och så får vi se hur det går ikväll. Ja, det skjuts vilt bakom mig och det här är faktiskt inte ett av bidragen i årets tävling på Swedish Game Awards. Det är ju en del av de stora etablerade svenska spelutvecklarna som är här också. Jag har med mig Love ifrån Digital Illusions som är här med framför allt det nya Battlefield-spelet. Varför är ni på Swedish Game Awards? Vi är ju alltid intresserade av att se och märkas också, eller dyka upp och titta på nya talangerna som finns här och visa upp oss också då, speciellt med vårt nya spel Bad Company som rullar i bakgrunden här. Och det är ett spel som är utvecklat i Sverige? Absolut, helt i Sverige. Vi gör det i vår studio här i Stockholm på Visklösten och det kommer ut nu i år, så vi är väldigt pigga på att visa upp det, väldigt stolta över att det kommer ut.
Vad är ditt tips idag till någon som är ung och gärna vill ta sig in i spelbranschen? Ska man gå några av de stora spelutbildningarna som finns? Ska man vara med i tävlingar som SGA eller ska man sitta hemma och harva på sitt rum och hoppas på att bli upptäckt? Jag tror definitivt man ska visa sig och vara ute liksom och vara med. Både i sådana här tävlingar och andra sådana här events, men också i mod-communities och sådana saker. Det finns mycket poäng med att vara aktiv både på nätet och i communityn överlag också, som här då, till exempel. På de olika utbildningarna också som har jättemycket bra grejer också. 2 olika nominerade finns det i kategorin bästa mobilspel och jag står här med representanterna för ett av dem, Blocky. Jonathan och Christian, vad kan ni berätta om Blocky? Det är ett klassiskt plattformsspel kan man säga. Du hoppar och springer, hoppar på fienderna. Och sen blir det klurigare och klurigare ju längre du kommer. Det finns olika element i banorna som du måste tänka ut. Vi tänker inte säga så mycket om saken därför att det ska du komma på själv liksom. Du upptäcker nya situationer och du måste lösa dem. Måste man tänka annorlunda när man gör just ett spel till mobil så här? Att det är en annan typ av publik och det spelas folk som inte är vana att spela spel och så? Ja, för det första måste du tänka på att det är casual gamers. Det är inte spelare liksom. Gamers spelar inte mobilspel. Så det ska göra tillräckligt enkelt till att börja med. Och sen är det en massa tekniska krav också. Du kan inte göra ett stort spel. Det måste vara jättelitet. Det är mindre än liksom Super Nintendo-spel. Det låter som många begränsningar, men vad är fördelarna med att jobba med en sån plattform? Ja, begränsningar är en fördel eftersom det triggar en till att... Ja, begränsningar ger kreativitet på det sättet. Du har jobbat med banor och hjälpt till att skriva musiken också. Känner du att du liksom bara blivit indragen i det här eller har du en ambition själv att jobba med spel? Nej, jag blir mest indragen i det här. Har det varit roligt då? Ja, det har varit roligt. Jag önskar er båda 2 lycka till både med tävlingen ikväll och med spelet framöver. Så hoppas vi får se det på en mobil i var mans hand i framtiden. Det finns ett par spel här idag som är skapade av en enda person. Swarm är ett av dem och jag är här med Kian. Vad kan du berätta om Swarm? Swarm är ett mobilspel som du sa och det är ett racingspel. Så du kontrollerar en svärm med pixlar och de ska du då ta till slutet av banan. Sen finns det som en story ovanpå som handlar om att du är spelmakaren och du skapar det här spelet. Så att de här pixlarna, de ska då befinna sig i slutet av spelet. Nu ligger de i början av spelet så du måste guida dem genom alla banor liksom. Och då på vägen så ska du då fylla i placeholder graphics och ta bort dem. Och då får du då kan man släppa mera teasermaterial och då kan vi skjuta på deadlinen, för deadlinen får inte gå ut. Och då släpper vi ett halvtaskigt spel liksom. Deadlinen är ju det här som alltid hägrar framför spelmakare. Hur är det med en tävling som Game Awards här? Med att man faktiskt har en riktig deadline, man kan inte sitta och pilla hur länge man... Det är jättekul, alltså det är en grym motivation att få klart någonting. Annars växer det bara på hög med ofärdiga projekt. Men när det är just en tävling, då ser man ju lite vad konkurrensen är och man får ju någonting att sikta mot liksom. Att det är jättebra bara. Det är kul att sitta och cruncha och försöka få klart någonting. Hur många timmar har du lagt än så länge på Swarm tror du? Jag räknar på 120 för spelet och sen har jag lagt ungefär 50-60 på map-editorn som skapar banorna i. Och hur långt har du kvar? Det är svårt att säga i timmar, men ganska mycket. Jag ska göra fler banor, tweaka lite här och där och sådär. Så det är mycket kvar. Vad skulle det betyda för dig att vinna här ikväll? Ja, det var jättekul. Absolut, det blir som... Då får jag någon feedback på att det verkligen har varit mödan värt liksom. Jag ska bli jätteglad. Okej, vad kan vi vänta oss i framtiden? Vad har du för planer? Jag tycker om att göra skumma spel. Det blir nog många små, korta spel kanske. Som i stil med Göte Bonder Rope och... Känns en sån grej som både internet men också Xbox Live Arcade. Marknaden bättre just för de här mindre, mer renodlade spelen igen? Ja, det tror jag, utan tvekan. Det är därför vi ser så mycket häftigt just nu. Så det är kanske någonting jag skulle satsa på också. Du, jag önskar dig lycka till både ikväll och i framtiden. En av de nominerade hade inte möjlighet att medverka här. Det är David Piuva som är nominerad i kategorin bästa genomförande. Sen är det faktiskt så också att flera av dem som har skickat in bidrag men inte blivit nominerade finns här på plats och visar upp sina spel här. Ja,
Det var vad vi hade ifrån golvet, men dagen är inte slut för det. Vi har en prisgala att se fram emot och den kommer nu. Och juryns motivering lyder: ett spel med distinkt, stilren grafik, genomtänkt spelmekanik och solid presentation och kontroll ger spelaren en komplett upplevelse. Vinnaren är Boingo! Juryns motivering lyder: ett polerat och innovativt spel som står ut från mängden med humor och en annorlunda stil. Vinnaren är Swarm! Och juryns motivering lyder: ett briljant spelkoncept som genomförts med precision och som är vackert presenterat. Sammanflätar grafik, ljud och gameplay och lyckas väcka känslan att spelets värld verkligen är levande. Blueberry Garden. Är det någon som är lite nervös vid de här borden här framme? Okej, handuppräkning. Hur många tror att ni har vunnit? Jag vill bara se vilka som är kaxiga här. Juryns motivering: ett spel med stort djup, enhetlig stil, polerat gameplay och utmärkt presentation. Kombinera framgångsrikt humor, visuell glans och en komplex spelmekanik. Årets spel är Magica.